Jag fattar inte att vi klarade oss helklonade från Paris. Vilka slags käppar! Och fula är de. Det där var inte hans bästa sida. Jag gillar inte det där stället. Något säger mig att insidan är ännu värre. Hur ska jag förklara det här för Carmelita? Tidsresor! Hon kommer att... Jag tror på det! Utanför det lokala geisha-huset. Kolla upp det. Den här killen ser riktigt malplacerad ut. Jag måste ta en bild av den här killens... Fly, jag känner igen honom. Efterlyst av Interpol. Han är en hänsynslös krigsherre. Ansvarig för störtandet av flera små länder. Så vad är det här för soppa, Bentley? Vet inte. Men en sak vet vi. Min misstanke stämde. Vi är inte de enda med en tidsmaskin. Kom tillbaka! Du är lite för kort för att vara befälhavare, eller hur? Vem är du? Jag är major Mugshot. Mugshot? Det känns inte igen. Ha! Tvivlar du på mig? Du, jag har varit vakt sen du bara var en liten kulting! Jag ska prata med generalen om det här. Han älskar! Vänta! Oh, jag är hemskt ledsen. Jag kände inte igen er. Snälla, gå in.
du sätta på dig rustningen innan vakterna ser dig. Samurai-rustningen borde funka. Jag fattar inte att de fångade Ryuichi. De måste ha haft tur. Jag måste skynda mig. Jag kan inte svika den här snubben. Håll in fyrkantknappen för att ladda och släpp knappen för att svinga skölden. Tajma svingen för att träffa inkommande projektiler. Du har bra teknik. Håll ut, Ryuichi. Kommer inte vara fångad länge till. Känner det inte, men bara en äkta Cooper kan ha nått buren. Ja, jag vill inte skrämma dig, men mitt namn är Sly Cooper. Jag är din släkting från framtiden. Ingen fara. En ninja blir aldrig skrämd. Med tanke på allt som hänt här så tror jag på dig. Nu kanske du kan öppna buren så vi kan undfly en säker död. Ja, självklart. Oh.
lösning. Först måste jag hålla in R2-knappen för att samla mitt fokus, medan jag använder vänsterspaken till att rikta min energi mot ett mål. Man kan bara skära sushi ordentligt. Bästa kniv. Det var så länge sedan vi fiskade, Bentley. Spännande, va? Det här är ingen semester, Murray. Vi måste hjälpa Ryuichi att komma igång med sushin igen. Och det han behöver mest av allt just nu är fisk. I de här grottorna finns hans allra hemligaste fiskeställen. Tyvärr så tror jag av det här låset att döma att även Elchefe varit här. Kan du öppna det, kompis? Skojar du? Jag har aldrig stött på ett lås jag inte kunnat få upp. Ta det lugnt, Murray. Snart så blir det fiske av. Okej, navigeringen är lugn och stadig. Högerspaken borde skjuta mina binära paket. Check! Jag kan absorbera jonerna för att uppgradera. Såklart, genom att kombinera multipla joniska partiklar kan jag superladda min attack. Men skador kommer förstöra min valensnivå. Ja, en logisk bomb, den måste jag ta. Ställer in R1-knappen på att detonera logiska bomber.
liten jordbit hjälper. Jösses, de här nanorobotarna svärmar. Jag måste spränga dem eller hålla mig ur vägen. Nanokanoner är inte att leka med. Många träffar och jag kraschar. Måste framåt och fortsätta skjuta för att undvika försvarssystemet. Oh ja! Pappa har en helt ny påse laddade atomiska partiklar! Ja, så ändras en kvantmekanisk tillstånd! Nekrosbladen, Murray. Här är din muskelmassa inte bara till fördel. Skynda! Fisken bara väntar på betet! Prickig snokmull. Hurra! En läcker långnäst snorklare. Japp, en vacker stormunnad hästaborre. Milda natter. En sällsynt skallig jätteomlanski. Just det, kom till pappa. Aktivera växten medan du håller i fisken. Kasta dem i den där gamla vagnen. Du kan plocka upp dem igen när du har fixat eldflugorna. Verkligen tungt! Tror du att Ryuichi kan göra lite sushi som belöning? Vet inte. Vi ska bara få med fisken utan att El Jefes handlangare gör oss till sashimi. Det är lugnt, Bentley.
Ingen kan göra en flodhäst rulla av Murray. Jag ser inte hur Morris han ska kunna få på sig det där. Kanske är han mycket flexibel. De här fällorna är nästan för lätta för en ninja. Prova min nya avkodare. Jag måste leda gnistan genom strömbanan innan tiden tar slut. Bra att jag programmerade styrningen så att jag kan använda min rörelsesensor. Jag lutar bara sensorn åt det håll jag vill att gnistan ska röra sig. Okej, om jag trycker på höger riktningsknapp så borde gnistan hoppa över gapet. Tusan, om jag ramlar av nätet är det slut. Där är centralporten. Jag måste dit innan systemet stänger ner. Nu ska vi fixa geisha-dräkten åt Marisan. Målet i sikte! Oh,
Nu behöver jag bara hitta Ryuichi, så kan jag ge paketet till chefen. Paket? Chef? Vi måste ta reda på vad som händer i palatset. Konnichiwa, chefe-san. God dag, Madame Geisha. Om Bentleys plan fungerar, kan vi få bort den här ondskefulla tigen ur vårt land. Jag måste slå till blomman för att få ut giftet. För att få ut giftet. För att öppna drakmunnarna. Du hittar spökarna någonstans där inne. Och glöm inte din rustning. Något säger mig att de där typerna har dålig andedräkt. Mm.
Du Cooper, vad tycker du om min staty? Den verkar dra till sig duvor. Va? Hoppas du flyger som en duva, Cooper. Annars så fångar du mig aldrig. Vi får väl se. Möt din undergång, Cooper! Ah, kom igen, Cooper! Han flyr mycket för att vara en sån hårding. Stå still! Irriterande ohyra! Om jag hade lite kattmilter kanske han skulle stanna. Du har ingen chans! Jag måste ta tillbaka Ryuichis käpp. Sluta någon! Woohoo!